När jag plattade håret så brände jag mig på min arm. Så det var inte allt för skönt. Som tur var så var det ganska lite i alla fall. Vad säger du? Vad säger du, Winnie? Du matar inte munnen. Ja, men i alla fall. Så då tänkte jag så här bara, om ni hoppas det inte blir ett R nu. För det har jag fått så många gånger så jag orkar inte få ett R igen. Men när jag fick det så tänkte jag så här, ja men jag kanske kan spela in och berätta lite om storyn bakom mina R som jag har fått. För jag vet inte, det kanske är lite intressant. Så ja, varför inte köra på att göra det. Men hörde du? Du bökar. Ja. Men jag kanske ska börja med storyn om mina R. Så jag kan ju berätta om första här då. Men vänta. Det var inte tänkt att jag skulle göra det i den här videon, men jag kan göra det. För jag sitter alltså. Den här kjolen är från Chiquelle, så jag tänkte att jag gör ett litet inlägg här i samarbete med Chiquelle. För jag har ju ändå på mig den här nu och så hänger en grej här. Så att vi kör ett Chiquelle-samarbete i den här videon. För alltså, det är jättesnygga saker så att ni kommer vilja se det här. Så det här är alltså i samarbete med Chiquelle. Som den här kjolen. Jag länkar allt här nere i infoboxen. Ser ni vad snyggt? Och sen här under så är det som byxor så här. Så att man kan inte, om den blåser upp så visar man ingenting. Och här har vi snyggaste nyårsklänningen. Alltså kolla. Hur snygg. Jag måste prova den här. Men jag kan göra det snart. Jag kan berätta om första ärret först. Och sen så visar jag två plagg till från Chiquelle. Alltså, gud vilken rörig video, men ja. Livet är lite rörigt ibland, så okej. Här hade jag ett R som jag har tatuerat över. Det var typ så här stort. Oj, nu ser jag inte det. Så här stort och satt. Här tror jag. Och här ligger Winnie. Och det är det faktiskt lite passande att prata om nu i juletider. För att jag fick det ärret när vi höll på och skulle göra pepparkakshus. Så ni vet när man så här ska sätta ihop alla delar på pepparkakshuset så kan man ju använda smält socker som man har smält i stekpannan. Och det här är ju hur varmt som helst. Och då så höll jag på med det där då. Alltså jag stod i trosor för övrigt och gjorde det här. Så att gör ni det här så rekommenderar jag att ha full klädsel på er. Ja, så då stod jag och ja, men, höll på att röra om där. I det sockret och så det smälte. Och sen låg den här så här i stekpannan. Vi säger att det här är stekpannan. Och då råkade jag slå emot den så här. Och då flög den här så här och sen till slut landade så här. Och då var den ju fast där. Winnie, tyst, jag spelar in. Och det gjorde ju så ont. Och så den liksom fastnade ju här direkt så här. Och då så började jag skratta av någon konstig anledning liksom. Och så drog jag bara bort den så här. Och då såklart så följde ju huden med. Men alltså jag var väl tvungen att göra så antar jag. För hur hade jag fått bort den där? Jag har ingen aning, för smält socker kommer ju så här. Och så liksom stelnar ju det, klibbar fast som 17. Ja, och så jag fortsätter skratta. Det var ju absolut inte kul och gjorde hur ont som helst. Så jag vet inte, alltså jag är lite knäpp ibland. Ja, så det var så som jag fick det ärret. Så tyvärr kan jag inte visa det för jag har tatuerat över det för att jag tyckte det var ganska fult. Ja, så det var så det hände så. Jag rekommenderar som sagt att ha full klädsel, bara ha skyddsutrustning när ni ska göra pepparkakshus.
I alla fall om ni använder smältsocker. Undvik att använda smältsocker. Eller väl, kanske. Rekommendationen. Ja, eller hur Winnie? Ja, jag ska bara ta hand om henne lite så återkommer jag med nästa. Eller ska jag visa de andra plaggen kanske så får vi det avklarat. Ja, Winnie sa att vi ska göra det. Men jag ska ta hand om henne lite först. Så, nästa plagg är den här jackan och den här kjolen. Så, den här jackan är så snygg. Och ni ser det här fluffiga här. Så är det alltså i hela jackan, både i ärmarna och här. För annars när det kan vara så här fluff i jackor, tröjor och sånt, så är det ju bara typ här eller bara här. Men det här är verkligen i hela. Så hela ärmarna och hela här inne. Sen den här kjolen då, hur snygg är inte den? Så här ser den ut bakifrån. Och sen här fram har den en sån här slits. Vad säger du, Winnie? Var det snyggt? Ja! Materialet är alltså sån här manchester-tyg. Sjukt snyggt i det här svarta tycker jag. Om ni använder koden LINADEC så får ni 20% rabatt. Istället för de vanliga 15% som man brukar få. Passa på! Visst var det fint, Winnie? Ja! Och på tal om bebisar då. Jag vet inte om man kan se. Jag har inte smink som man kanske kan se. Men ibland, det är svårt att ta upp ljus. Men här någonstans så har jag ett R som är typ så här långt. Och det är min lilla syster då som har gjort det R:et. Och det här R:et gjorde hon alltså när hon var bebis. Och nu, vad är hon nu? 19, 20, någonstans. 19, nästan säkert. Och pinsamt som jag säger fel, ja. Hur som helst så gjorde hon det när hon var en liten bebis. Så att ni förstår hur länge sedan det är. Hon så här rev mig i ansiktet så här. Och det är kvar än. Alltså dock så tänker man inte på det så jättemycket. Men man ser det ju om man tittar så här i bra ljus och så. Så det är jättestörigt. Och sen på min andra kind. Var det här? Håller på att få en finne kanske. Här har jag ett jack. Där, kanske. Som, vi hade en liten galen katt när jag var yngre. Och han så här hoppade på en så här och klöste in sina klor. Och då gjorde han det på mitt ben. Alltså han gjorde alltid det när jag hade duschat. Så skulle han hoppa på ens ben när man så här var barben. Så här jättekonstigt. Men det gjorde han i alla fall. Och då så fick jag panik och skulle snabbt ner och ta bort katten då. Och då slog jag i en jättevass kant rakt in i kinden här. Så det var ju lite mindre kul. Ja, jag ska berätta om ett till här nu i den här kaosiga videon. Får jag höra? Jag vet inte om du har hört på det, så du kan höra. Det här har du hört. Nu är min snygga strumprand här, men... Jag vet inte om man ser så bra, men här är ett... Var det när du svingade i träd, eller? Vad sa du? Var det när du svingade i träd, eller? Japp. Aj, jag slog mig i huvudet. Det var lite nytt där. Ja. Nej, men jag och en kompis var... Det spelar ingen roll vart vi var, skitsamma. Jag kommer till saken direkt. Jag hatar när folk bara babblar så här jätte... Värsta långa storyn är typ... 30 minuter och sen kommer de till saken man ville höra. Stoppa ner det där pekfingret också. Ja, men i alla fall. Jag då, det var ett sånt här träd som... Jag vet inte vad sådana träd heter som det går ner så här. Det är inte pilaktigt, va? Ja, det var det nog. Det gick ner som långa grenar som... Åh, svårt att förklara, men ja. Då skulle jag svinga mig i de där då, typ som att det var lianer eller någonting, men det finns ju inga sådana träd i Sverige så att det var ju puckat. Men då gjorde jag det i alla fall, och såklart så brakade ju de här, eller först gjorde det faktiskt inte det. Jag håller. Men sen så brakade det, och det var ju en park också. Och jag landade ner på asfalt var under det här trädet också. Varför står det träd på asfalt? Nej, men trädet stod bredvid asfalten. Jaha. Så det blev liksom asfalt jag trillade ner i.
Och då börjar jag blöda jättemycket. Och dessutom så kommer det någon slags pensionär. Nej, men en pensionär som såg allting. Det finns många olika slag av pensionärer. Ja, men vissa pensionärer är så här att de vaktar allting. Man får absolut inte slänga fel i skräpet och sånt. Alltså, ja, men det är sådana typer av pensionärer som går och river i skräpet för att kolla att ingen i huset har kastat fel. Såna pensionärer. Ja. Ja. Såna har jag varit med om. Fast jag har faktiskt inte kastat fel, tror jag. Men ja, nu blir jag en sån som inte kommer till saken. Ja, men då är den där pensionären. Då började den gå så här mot oss. Och då blev vi så här rädda, för det var så här, det var ganska länge sedan. Nu var det inte blivit rädd för en pensionär. Så då var vi tvungna att så här springa iväg. Så då sprang vi iväg och sen in i typ så här, den är som en jätteliten skog upp på en kulle. Där upp sprang vi. Och jag blödde ju jättemycket, för jag hade typ bara några så här ballerinaskor eller något. Så det så här drogs ju hela tiden i så här blåbärsris och skit. Så det gjorde ju asont. Men bara för att vi skulle fly från den där pensionären. Alltså, fly från den där pensionären är någonting man brukar göra. Ja, tydligen. Jag vet inte om jag har flytt från någon pensionär. Nej, men så kan jag berätta om nästa. Fast jag vet inte om man ser det längre. Det var här i alla fall. Jag vet inte om man kan se det. Kanske man bara ser något litet av det. Där i alla fall hade jag ett R tidigare som var en stjärna. Som jag har gjort själv. Va? Ja, visste inte du det här? Oh. Varför? Jag tyckte att det var snyggt. Så jag säger, det här är så puckat. Alltså, jag kan berätta hur jag gjort det. Gör inte det här om ni kollar. Alltså. Jag menar, alltså, jag säger sätter stopp. Gör inte det här. Gör inte det här. Ja, men varning. Jag tog fingret. Ja, men jag varnar. Gör absolut inte det här. Men jag gjorde det med en sån här, vad heter det, fällkniv. Och sen så bara skar jag den där stjärnan i foten, gjorde jag med den. Och det blev faktiskt snyggt, tyckte jag då, för det var så här, det blev bra. Och sen så här började det gå bort, för nu kan man inte se det längre, tror jag inte. Men så här, det var jättelänge som man såg det så här, när det hade gått bort och man inte såg det hela tiden, så såg man det när jag duschade eller hade duschat, för då blev det så här en röd stjärna så här. Coolt. Ja. Det här var, hur gammal var det när du gjorde det där? Alltså, det var jättelänge sen. Jag gick i, ja, vad kan jag ha gått i? I åttan kanske. Hur gammal är man då? Jag var typ 14. Ja. Och nu är jag 27, så att jag vet bättre nu. Så därför säger jag till er andra, gör inte det där. Rekommenderar inte. Men det är väl typ det dumma jag har gjort. Jag har piercat naveln själv också, så det var ju ett där innan. Men nu har jag ju en riktig navelpiercing, så nu är det ju inget där. Du har opererat dig själv i armhålan också. Ja, det har jag ju också R från. Okej, gör inte det här igen. Jag får sätta varning. Gör inte det här, men ja, alltså, jag har... Gör verkligen, alltså rispa in en stjärna i foten är inte världens grej. Men gör verkligen inte det här. Nej, gör verkligen inte det här. Gör ingenting av det här. Ni som trodde jag var en bra förebild, som jag har fått höra många gånger. Nej, jag skojar. Jo, det är jag nog. Skenet bedrar. Jag är nog det nu för tiden, men inte då. Eller det här var faktiskt inte så länge sedan. Jag kan inte visa det nu för att jag har den här långa tjocktröjan och ingen BH. Så jag kan inte ta och visa. För då sätter YouTube stopp för den här videon. Det är bara av den anledningen hon inte gör det. Det är 2 R så här i alla fall i armhålan. Ja, de ser man ganska tydligt om man skulle kolla i armhålan, men det gör man väl inte ofta.
För ett tag så fick jag, vad ska man säga? Infekterad talgkörtel. Ja, eller vad det var. De visste inte exakt, sa de. Sjukvården är ju lite dålig ibland. Vad har hänt här? Ja. så då fick jag gå och operera bort den där. Och då var man tvungen att gå tillbaka till, ja då har jag ju också ärr från då när jag opererade den hos läkaren då, som jag rekommenderar att man ska göra. Då fick jag gå tillbaka dit typ varannan dag för att de vill inte sy igen ärret, för det typ skulle dräneras ut. Och tumma på äcklig gul gegga. Ja, så då fick jag gå till läkaren varannan dag. Så det var ju inte så här askul. Det var under tiden vi gick i samma klass på folkhögskolan. Så jag gjorde det här. Okej. Okay. Men det visste du inte om att jag gjorde. Och ja, men i alla fall, då blev ju det bra, men det tog ju väldigt lång tid. Sen så uppstod ju det här igen två gånger till. Och då orkar inte jag gå till läkaren, för fatta hur mycket tid det tog att gå till läkaren varannan dag. Man kanske gör det av en anledning liksom, gå till läkaren. För att de kan hjälpa en att hålla liksom såret som det ska vara, skära med sterila verktyg, dränera som det ska. Jag vet, men jag är lite puckad ibland. Ni som trodde att jag inte var det, förlåt. Men ja, då tog jag vet inte vad jag tog. En kniv säkert. Och så skar jag upp det här själv på mig då. De andra två gångerna som det här hänt. Men det gick bra faktiskt. Alltså, ja. Alltså jag finner inga ord. Vem så här sitter hemma och opererar sig själv med en kniv i sitt liksom tonårsrum eller? Vad tonårsrum? Det var när vi gick på folkhögskolan, sa jag. Ju precis, okay. Innan jag började på universitetet nu, som jag har gått ut precis. Ja, men så länge sedan att du gjorde det i tonårsrum. Nej, jag bodde i en lägenhet själv. Okay. Jag bodde, det var under tiden jag bodde faktiskt ensam. Mm, ja, som jag gjorde det här så ingen kunde se. Ändå gör så, alltså det är så sjukt. Jag. Du är ju inte som du ska helt. Men det gjorde väldigt ont och sådär, men alltså det gick jättebra. Jag gjorde det ont att operera sig själv i arm? Fick du bedövning hos läkaren? Ja. Ja. Konstigt då att det gjorde ont utan bedövning. De gjorde hemma själv med en rostig gammal kniv från 40-talet. Som har gått i arv. En sån här gammal släktklenod. Så här brevöppnar kniv. Men det är skitbra. Alltså jag är inte första läkaren eller något. För det gick ju så här mycket bättre än när jag gjorde det på sjukhuset. För att jag sparade skitmycket tid. Ja, du är värsta läkaren. Vet du vad du är? Fullständigt är. Vem gör så? Jag, men okej. Jag berättar inte mer exakt hur jag gjorde. För att jag vill, dina framtänder. Jag vill inte uppmuntra. Vadå mina framtänder? Ja, du sabbar dina framtänder två gånger. Ja, men det är inga ärr. Det kan jag berätta om i en annan video om ni vill. Har du berättat om när du bryter dina nyckelben fyra gånger? Nej, det kan jag också berätta om i en annan video. Det var något mer sånt där jag tänkte på nyss som jag också kunde berätta i en annan video. När du cyklar Vasaloppet med feber kan du berätta om också. Kan du inte bara göra en sån här video om såhär puckade saker? Stopp! Ja, oh, det kanske jag kan göra. Ska jag göra en video med puckade saker jag gör? Det kan du göra. Alltså fatta att hon cyklar Vasaloppet med punktering och feber. Ja. Ja. Oj, förlåt. Väckte mamma dig? Ja. Men ja. Sen har vi här på knät mitt fulaste ärr. Så när jag gör så här så är det jättefult. Och så ser ni mina håriga ben, jag hade rakat om. Och det som hände där då fick jag på en tävling där jag åkte inlines. Det var så här en stafett. Så typ första tjejen sprang tror jag. Någon cyklade och jag åkte inlines. Har runt i magen, Winnie. Oj, återkommer. Ja, jag kanske kan ta nästa punkt här nerifrån då. Ja, starten gick då. Och jag och många andra åkte iväg på inlinesen. Och precis lite efter starten så var det en nedförsbacke så här. Och när man åker sån där tävling så får man antingen ha stavar om man vill.
eller inte stavar. Och jag hade utan stavar för att, ja, jag tycker mer om att åka inlines utan stavar. Jag tycker det du har blivit på nackträningen, det är väldigt stabilt, Winnie. Ja, men i alla fall, då personen framför mig hade då självklart stavar. Och längst ner på staven så är det en så här jättevass pigg. Alltså ni tänker att man ska få grepp i asfalten med den här piggen. Ja, och det var som sagt nedförsbacke som jag sa. Jättemycket folk eftersom att det här var precis i starten. Så det hade inte glesat upp sig någonting på alla som åkte. Ja, jag är precis bakom den här människan. Den här människan stakar så här med sina stavar i nedförsbacken. Det behöver man för det första inte göra. Och för det andra kan man inte göra det när det är fullt med folk. Och man har sådär vassa stavar. Och som jag sa, jag hade inte stavar. Så jag var precis bakom den här. För när hon tar staven så här så tar hon ju bak den för kroppen väldigt långt bakom kroppen så här. Kommer ju staven. Och stavarna swishade förbi mitt ansikte så här. Alltså så här. Det är ju jättefarligt. Och jag kan ju bli blind om någon kommer i mina ögon liksom. Så jag skriker bara så här: akta dina stavar liksom så här. Men ja, hon slutade inte. Höll på. Och det var inte som att jag direkt kunde bromsa heller i den nedförsbacken. Jag vet inte ens om jag hade bromsar på mina inlines. Duktig du är. Ser du något intressant där borta? Ja, jag blev lite distraherad av den här gullungen. Så, alltså jag blev ju livrädd för man tänkte så swishade förbi jättevassa stavar så här nära mitt ansikte. Så, alltså det var fullt av folk på alla sidor om mig också för det var så precis starten så det var fullt med folk. Så det enda jag kunde göra var att svänga lite till höger. Och där var det gräs och ett dike så min ena inlines kom in på gräset då. Och där är det ju mycket sämre rullning. Så eftersom att min ena inlines är på asfalten och den andra kom in på gräset. Så blev det som att jag, ja, ramlade helt enkelt. För jag fick typ välja på att, för det var, gick ju jättefort. Jag fick välja på att ramla eller få en stav i ögat. Oj, jag har haft lite magknip idag. Och då valde jag då att ramla. Och då skrapar mitt knä alltså i asfalten då. Ja, så ramlade jag som sagt. Och så sätter jag mig där. Kollar på knät. Och man ser in till benet. Och inte nog med det. Jag sitter i en himla myrstack. Typ. Eller så här myrbo eller om något slag. Så det var ju inte heller så här optimalt. Och sen det står så här, en sjukbil finns på plats. Så de körde ner och hämtade mig och körde upp mig igen till starten. Och då sa de att jag inte behövde sy. Och ni ser ju hur det ser ut, det går helt in och så här. Känner jag på det så känner jag ju mitt skelett liksom. Fick du hicka nu? Så att jag ångrar ju mig att jag inte åkte in och sydde. Så man ska inte lita på sjukvårdspersonal då alltså. Jag kan ju då heller inte få pengar och grejer för något av mina R, för att jag har inte sökt vård för något. Så får ni R, jag rekommenderar, sök vård så kanske ni kan ta ut försäkringspengar på era R om ni har försäkring. Så det är också en väldigt störig grej. Sen, nu har jag lite glömt bort vad jag har för R. Jag har haft 2 jättelånga R så här på armarna. Ett är från när jag jobbade och skulle ta ut en plåt ur en ugn och få plåten här. Så hade jag ett R där jättelänge, men jag tror att det har gått bort faktiskt. Det var här, ja det har gått bort. Här har jag däremot ett, nu kan jag tyvärr inte visa er om det är så här långt och det, huden är lite mörkare där. Jag vet inte om ni kan se därifrån. Jag måste hålla i den här lilla bebisen. Men det brände jag mig i alla fall på en stekpanna. Så nu för tiden jag håller på sånt, men sånt där har jag ofta långärmat på mig. Så alltså, jag vet inte om jag har otur eller om jag är klumpig. Ja, jag var tvungen att avbryta för hon har lite magknip så jag var tvungen att trösta henne. Men ni ser att jag har ett R här. Det har jag haft i hela mitt liv. Jag har faktiskt ingen aning om vad det är. Är det någon mer? Oj. Åh, stackarn.
Är det någon mer som har R som ni har haft hela tiden och bara har, eller? Alltså det är ju askonstigt. Och över där så går det även ett annat R. Men det har jag fått i skogen när jag orienterade, för jag gjorde det när jag var yngre. Är det bättre nu? Oj, nej. Mm. Mamma tar hand om dig. Jag håller mamma, du. Förlåt att den här videon blir lite kaosig, men det kan bli så när man har små barn. Åh, lilla gumman. Du sitter hos mamma. Mm. Jag tar tag i mamma. Mm. Lilla älskling. Men det var nog alla R jag kom på. Eller ni, jag har ju det nyaste R-et. Dun, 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 dun. I min snippis. Ja, jag sydde ju min snippis ganska mycket under förlossningen av den här lilla gullingen. Så det är mitt senaste tillskott till samlingen. Men ja, det var nog alla R jag kom på. Jag vet inte om det här var en rolig video, jag har ingen aning, men... Jag hoppas alla och alla att ni får en superbra dag, så ses vi i nästa video. Ha det bra, puss, hej! Puss!